Hur får du ihop den här väskan sen? Ja, sen sippar man ihop de här. Med en... ska vi lägga dem här i mitten, lite snyggt. Byxorna längst ner tycker jag är bra. Och sen så lägger vi på här. Chop, chop. Det här är ju fascinerande. Ah. Titta, nu börjar jag se vart det kommer nu här. Börjar med här. Vi ser, får man ha alla händerna. Jag vågar inte. Ja, jag vet inte om jag törs riktigt, men nu fattar jag precis vad du menar. Jag ser exakt vad det här kommer att bli nu. Det här blir bra tv också. Ja, det här. Ja. Men det här kommer att funka. Jag förstår principen. Ja, du förstår principen. Man får ihop den och så blir det en sån här väska. Ja, det är nackdelen med helt nya grejer. Ja. Att de är lite tröga. Jag har inte sett det här tidigare. Nu måste vi bara få in det här. Ja. Träget vinner. Ja. Jo, men senare så får man ihop den så här. Ja, det rinner ju iväg här nu. Men jag fattar precis vad du menar. Du, ja,